onsdagarna på Kanal 5. Kom igen nu, sista rycket. Kan inte bli mycket sötare än så här. Med Roy Fares i Amerika. Men det hade ju räckt med en. Och nya säsongen av Dessertmästarna. Nu kommer en twist. We love you guys. Oemotståndliga onsdagar från klockan 8 på Kanal 5.